Jag tänkte göra en liten resa. Ska se om jag får den här att fungera. Och börja nästan 250 år tillbaka i tiden. Jag räknar med att vi om 4 år samlas här och har en jättefest för att fira offentlighetsprincipens 250-årsjubileum. Men när man motiverade varför ska vi ha det här? Varför ska vi ha öppenhet i Sverige överhuvudtaget? Då var det ju för att sprida vetenskap, för att sprida goda seder, för att kunna se att kungen är klok, att man har ett visligt inrättat regeringssätt, att man ska bli mer laglydig, men att man också ska kunna hitta maktmissbruk. Man ska kunna se på saker som är fel och allmänheten ska kunna kräva att det här rättas till. Men det här är ju grunder som gäller fortfarande. Det är ju därför vi ska vara öppna. Det leder till kunskap, det leder till samhällsdebatt, det leder till ett värde i samhället som kanske inte alltid kan mätas i pengar, men som kan mätas i saker som är så mycket mer. Jag har gjort en liten tidslinje. Det här är inte alla lagar som har stiftats i Sverige sedan 1766, men det är några stycken. Och jag vet att stilen är väldigt liten, men längst bak här är offentlighetsprincipen. Sen får ni tänka er att det är ett litet tidsgap här. Sen kommer vi till 1937. Då hände nämligen så här att man tyckte att offentlighetsprincipen har ju fungerat ganska bra på statlig nivå. Nu ska vi ha det i kommunerna också. Så den har inte funnits i kommunal sektor lika länge. Sen börjar vi att trassla in oss lite. 1960 kom upphovsrättslagen. Upphovsrätt är bra. Det ger en möjlighet för människor som har ett intellektuellt skapande arbete att njuta frukterna av sitt arbete. Men den gör det också lite svårt. 1973 införde man upphovsrätt för offentliga handlingar. Och det här var inte första försöket. Regeringen hade försökt några år tidigare och fått nej av riksdagen. När riksdagen sa nej, men så här ska vi inte ha det. Vi vill ju ha den här öppenheten. Vi vill ju kunna sprida bildning. Vi vill kunna ha en allmän debatt. Vi ska inte skydda våra allmänna handlingar bakom upphovsrätt. Så att då gör man klart i lagen att grundprincipen är fortfarande att allmänna handlingar inte omfattas av upphovsrätt. Men sen har vi en internationell konvention som vi skrivit på och vi måste införa vissa minimiregler. Men det viktigaste är att personer som arbetar inom offentlig sektor, till exempel som gör utredningsuppdrag på konsultbasis, som frilansar, deras ideella rättigheter är viktiga, för de är beroende av att få ett erkännande för sitt jobb så de kan få nästa uppdrag. Och det var den ideella rättigheten för statstjänstemännen som var viktig för att man skulle kunna få nya uppdrag och veta att det här har jag gjort. Jag har bidragit till staten, jag har bidragit till förvaltningens utveckling på något sätt. 1974 så hände det en hel del. Vi fick offentlighet för handlingar på ADB-medium, som det hette på den här tiden. Det var en proposition som kom 1973 när man upptäckte att oj, vi har datorer i den offentliga förvaltningen. Hur ska vi hantera detta? Och det här är en proposition från 1973 som jag tycker att ni bör läsa. Den är faktiskt ganska rolig. När man beskriver vad en dator är, man ska då förklara att det här är som en tv-apparat med en skrivmaskin. Man använder hålkort, man går från en apparat, tar ut det här, går till nästa apparat och så har man flyttat data. Det här är fortfarande gällande svensk rätt. Det här är perspektivet som vår lagstiftning kring digitalt delar med sig det bygger på. Det behövs lite förändringar, kan man säga. Vi fick också en ny kulturpolitik och som då hörde ihop med det här choket med upphovsrätten, där man säger att upphovsrätt är ganska viktig i staten trots allt, även om det är ett undantag, för att staten måste kunna konkurrera med de här fula marknadsaktörerna som gör fulkultur. Staten ska göra finkultur och hjälpa medborgarna att inte falla i det här kommersiella träsket, och därför är upphovsrätten väldigt viktig. Sen fick vi ett sparregister som var första och ordnade databasen som staten hade 1978. Vi fick, och man hade då tillståndsplikt för att få ha en databas. Det försvann 1998. Det är inte så länge sedan faktiskt. Men personuppgiftslagen kom. Sen fick vi då PSI-lag 2010 där hela kultursektorn är undantagen. Och nu diskuterar man en ny PSI-direktiv och en ny lag som kanske kommer
2013-2014 där kultursektorn ska omfattas av PSI-lagen. Och ibland så säger man PSI-lagen jättebra. Jag var med och först stoppade en förslag till PSI-lag som var det första jag gjorde när jag var på Finansdepartementet 2006. Och sen var jag med och genomförde en annan lag som var lite annorlunda 2010. Och det här var ett jätteseger att få en PSI-lag på ett sätt. Men på ett annat sätt är PSI-lagen en ganska stor papperstiger. Den är väldigt ståtlig, men den har inte särskilt mycket kraft. Det är egentligen ett antal regler om affärsförhållanden mellan myndigheter och de som utnyttjar data så det blir lika behandling. Men det förändrar inte tillgängligheten. Men vad är det då som gör det här svårt? Men det är ju det här. Informationsanvändare är konkurrenter. De som vill ta vår information från offentlig sektor, de konkurrerar med oss. De använder den här på ett annat sätt. De har andra idéer och kanske är det så att de ska ta betalt för den. Men varför ska inte vi i offentlig sektor få de här pengarna? Vi kan själva ta betalt för det. Och det här var det man kom på då 1973 ungefär, att det här är ju viktigt. Sen det här, datorer är besvärligt. Det här är då från den propositionen om tryckfrihetsförordningen där man införde det här med ADB-medium. Den har nummer 33 från 1973, ifall ni vill läsa den. Den är förenad med olägenheter och kostnader. Varför ska vi hålla på med det här digitala? Fy vad jobbigt, vad besvärligt. Vi måste ta på oss en vit rock. Vi måste ta vårt hålkort och gå till nästa maskin. Och öppenhet är dessutom jobbigt. Det här är från propositionen där PSI-lagen infördes. Och här pratar man om varför ska kultursektorn undantas. Ja, dels handlar det då om upphovsrätten här. Men det är jobbigt att hantera de här frågorna. Och det är administration. Och oj. Så det här är som öppenhet, liksom. Det är konkurrenter, det är besvärligt med datorer och så blir det en massa administration. Men varför ska vi då trots allt göra detta? Jo, men det här är information som tillhör alla. Vem kan hävda att en särskild handling som finns i en offentlig sektor eller ett särskilt artefakt som finns på ett museum tillhör en särskild statstjänsteman eller tillhör en särskild institution. Det här är någonting som är vårat gemensamma. Det här är ju en samhällsgemensam resurs som har ett stort värde. Inte bara för bildningen utan också för den ekonomiska tillväxten. Tänk om man kan utveckla nya tjänster. Det finns ju en iPhone-applikation nu som visar en hel del av vårt kulturarv genom, med hjälp av K-samsök. Det är ju en helt ny tjänst. Men vad kan man mer göra? Hur många idéer kan ni komma på som sitter här inne? Det är ju trots allt, vad kan det vara, 50-60 personer och sånt, va? En idé var, kanske. Men vi är 140 000 statstjänstemän och sånt, va? Ja, 140 000 idéer, men vi är 9 miljoner svenskar. Varför ska vi begränsa oss till de som jobbar i offentlig sektor och komma på bra idéer vad vi ska använda informationen till? Det här är en samhällsgemensam resurs. Man säger att det skulle kunna ha, EU har gjort en studie på detta och säger att 10 miljarder svenska kronor i direkt ekonomisk nytta om man kan använda data som öppen data istället för att betala för den, istället för att sluta in den. Och med de 48% skattetryck vi har i Sverige så skulle det vara 4,8 miljarder direkt ner till vård, skola och omsorg. Varför tackar politiker nej till det? Jo, men det är för att vi får 520 miljoner kronor i intäkter på att sälja data varje år. Och jag har inte tyckt att matte är så där jätteroligt i skolan, men jag förstår i alla fall att 4,8 miljarder är mer än 520 miljoner kronor. Så det här är någonting som tillhör alla och därför så är det rätt att dela med sig av det. Och det är också så när det gäller kulturdata att kulturarvet skapar ett mervärde i samhället. Det finns olika former av vidareutnyttjande. Men det finns ju det här att jag kanske inte kan besöka ett museum. Det finns många museer i Stockholm. Kan man inte resa till Stockholm och se skeppet Vasa till exempel, då går man miste om någonting som är väldigt fantastiskt. Men tänk om man kan släppa data kring skeppet fritt så man kan göra modelleringar på nätet, man kan rotera skeppet, gå in i det, se de skelett som finns hämtade och andra utställningsföremål där man är.
Det skulle ju vara fantastiskt. Och det finns ju museum ute i landsbygden. Jag har jobbat en hel del med landsbygdsfrågor under min år inom politiken. Och även nu som konsult gör jag en del landsbygdsuppdrag. Och det finns väldigt många fascinerande kulturföremål och kulturhistoria när man reser runt i Sverige. Jag var uppe i Västernorrland förra veckan och åkte från södra länet och upp till norra länet på hela dagen och passerade Ragunda till exempel. Där det finns ju en thailändsk tempel mitt ute i den jämtländska obygden. Men vad fantastiskt att kunna använda det här kulturminnet och sprida information om i en digital tjänst. Varför släpper vi inte det här loss? Det här finns en otrolig potential både ekonomiskt och kunskapsmässigt. Det var jag att säga. Magnus, jag tänkte fråga dig. Här i Almedalen så har det ju också varit seminarier som har pratat om kulturarvet utifrån ett ganska mörkt perspektiv, alltså hur människor i ett stängt eller låsande identitetsskapande använder sig av materiellt och immateriellt kulturarv för att exkludera andra människor, alltså främlingsfientlighet och nationalism, ja, av det mörkaste slaget. Om vi tänker i dina banor, har du någon bäring på de frågorna också, det här att öppnandet av kulturarvet? Det var ju den svåraste frågan hittills. Alltså, historia har ju alltid använts för att manipulera politiken. Alltså, historia är ju ett politiskt instrument många gånger. Och det är därför det är så viktigt att man kan visa grundfaktan för många fler. Men här sitter då ett antal ljusskygga partier eller filosofer med grundfakta och så vrider och vänder de på det så presenterar de den. Men grundfaktan finns ju i våra arkiv och i våra museum dit människor inte kan åka. Om vi nu delar ut den här så alla kan sitta vid sin egen dator eller ta upp sin egen iPhone och säga, men nu säger han så där, men vad är det egentligen som hände? Och så kan jag bilda min egen uppfattning. Eller så kan jag läsa vad andra har bildat sig för uppfattning genom att lägga tillsammans all den här grundfaktan. Då tror jag vi får ett mer ljus över det här och jag tror att det kan vara ett skydd mot de här mer mörka krafterna som finns och vill exkludera andra människor. Tack så mycket, Magnus. Tack.